Hej på vänner, Fredrik här med en ny video. Ja, som ni ser bakom här så har faktiskt en medlem på vår kanal kommit upp och står på vår ställplats och jag ska hjälpa henne att installera en växelriktare och en smart skylt. Så att, är ni intresserade? Häng på in! Sådär, då är vi inne i Annettes husbil. Ja, Annette, du har köpt den här precis. Så du ville att jag skulle hjälpa till lite och installera en växelriktare. Och sen har vi kollat lite på och installerat en smart shunt, en Victron. Mm. Så jag tänkte att jag skulle visa lite vad vi har gjort för installation och förklara. Jag tycker jag ska göra. Du har gjort ett jättebra jobb. Ja, ja. Härligt att du tycker det. Okej, okay. Nej men då kör vi igång och visar lite det vi har gjort. Mm. Bra. Ja, vi börjar att visa lite växelriktaren som vi installerade. Och det är ju då, som jag sa i förra videon, att man behöver ha lite balanstänk i en husbil. Och den här växelriktaren är ju på 300 watt. Och växelriktaren har vi satt här. Och den här växelriktaren har ju en display då. Och den har jag monterat upp och installerat där. Och den visar ju då. Och sätter vi igång den. Jag måste hitta knappen. Håller in i knappen 3 sekunder. Så kommer den igång. Och då har vi batteristatus. Och sen har vi där det står 0. Där är det effektuttagen. Så när vi tar ut effekt ur växelriktaren där. När fläkt eller laddtoppen laddas. Så visas det där. Och den här växelriktaren har en ren sinuskurva som det heter. Och den är till för, och det är bra att använda då för känslig utrustning såsom laptop och så vidare då. Och det jag har gjort, det är ju att dragit kabeln i kabelskenet ner, vidare dit och sen ifrån baksidan på växelriktaren där så har du ju en röd och svart kabel där som går till batteriet. Min kabelskena går till batteriet där. Och så har vi satt dit en säkring på 25 ampere för denna växelriktare. Och som ni ser här så har Annette 2 Bodelsbatterier, AGM-batterier, vardera är på 95 ampere timmar. Och det som jag sa i en föregående video var ju just det att har man kapacitet som Annette har här nu, 95 ampere timmar per batteri, så kan vi räkna ihop då 95 plus 95, 190 ampere timmar. Men sen är det ju så att kapaciteten är ju, man ska ju inte ladda ur batterierna mer än 50%. Så egentligen har ju då i verkligheten Annette 95 ampere timmar. Och det är installationen, växelriktaren. Väldigt smidig. Och sen har man då displayen där. Så man ser effektuttaget. Och sen kan man ju då, precis som Annette ville då, koppla en skarpsladd. Kan man ju då sätta direkt i växelriktaren där. Så att den kommer på golvet. Och så kan man ju då sätta igång växelriktaren med ett knapptryck på displayen. Där. Ja, det var växelriktaren det. Ska vi gå till smartskynten? Ja, vi installerade ju faktiskt också en smartskynt till batterierna. Och en smartskynt är ju en övervakare som skickar via blåtand till en app i telefon då, som visar kapacitet, hur mycket effekt du använder i bilen och ampereuttag då ifrån batterierna. Och
På smartskynten så finns det ett larm som man kan ställa. Och det är väldigt bra att ställa in ett sånt larm. För att det är lite svårt att veta hela tiden om man har hur mycket kapacitet man har i batterierna. För att som jag har sagt förut så ska man inte gå ner under 50% och ladda ur batterierna mer än 50% innan att man ska börja ladda igen. För att det går, alltså, vi skadar batterierna då. Och smartskynten känner av det här och skickar ett larm att nu behöver du ladda batterierna för nu är kapaciteten förbi 50%. Och det går att ställa in i appen då. Så att smartskynten är väldigt bra på det viset. Du har en övervakning och sen har du ett larm också att hallå, nu ska du ladda batterierna. Och ja, jag ska visa hur den är väldigt enkelt att koppla in till batterierna. Jag ska visa. Där har vi smartskynten. Precis som det står på smartskynten där så står det to system minus. Och den andra kontaktpunkten står to battery minus. Och precis som jag har gjort då så sitter den här sidan emot load. To system minus då. Och den kontakten, den svarta kabeln, går ju då till minuspolen. Direkta. Sen har du en röd kabel där som ska kopplas till pluspolen där. Och mer än så är det inte i kopplingsväg. Utan sen är det en konfiguration då. För smartskynten skickar ju då information och ska connectas med er smartphone, alltså iPhone eller liknande då. Så att senare är det en inställning. Den här som Anette har också, så har Anette en Victron MPPT regulator till solcellerna. Och den här smartskynten kopplar man ihop som ett nätverk då med regulatorn, som gör det effektivt att regulatorn hämtar ju då information ifrån smartskynten. Så att den är väldigt effektiv när man kopplar ihop olika Victron-produkter då med, i den familjen som Victron har. Ja, så. Ja, Anette ska visa här. Där har vi. Då ser ni. Nu är det ju, nu har vi 230 volt in i husbilen. Så att då är inte den här, som ni ser, current 0 ampere. Eller consumed ampertimmar. Den är ju nollad för det händer ju ingenting nu ifrån dels batterierna. Nu tas ju all effekt ifrån 230 volt då. Nätspänning in i husbilen. Men skulle vi dra ur nätspänningen nu, då kommer siffrorna att börja rulla här. Med voltage, current, power. Och där det står power, där ser ni effektuttaget då. Så att jag kan verkligen rekommendera en smartskynt där vi också får ett larm som sagt då, att nu är det dags att ladda batterierna så att vi håller ett bra underhåll till Bodils batterierna då, så att de håller länge. Ja, så där mina vänner, då var vi klara för den här gången. Och jag är i alla fall nöjd med det jag har gjort. Jag tycker det blev jättebra. Jag är jättenöjd. Ja, vad härligt då. Bättre mekaniker kan man inte få. Ja. Eller hur? Härligt. Ja. Vad brukar vi säga? Kör snyggt. Ta hand om varandra. Ha det gott. Hej.